Du kan lätt skapa en sekundär kalender som är till för privata angelägenheter eller till exempel föreningsverksamhet. Jag lägger till en sekundär kalender och ger namn åt den här. För att lägga till en kalenderhändelse gör jag på samma sätt. Jag går till mer information. Och här väljer jag att spara till kalendern hem och skola istället för den primära kalendern. För att den ska synas ska jag klicka på hem och skola. Här ser jag också att olika händelser har olika färg. För att göra det enkelt kan jag också dela ut enbart hem- och skolakalendern till andra hem- och skolamedlemmar. De kommer alltså inte att få se min primära egna kalendern, men jag kan välja att de endast kommer att se hem- och skolakalendern. Jag går till inställningar, kalender och publicera kalender. Och här väljer jag publicera hem- och skolakalender. Och jag väljer att antingen ge tillgänglighet, begränsad information eller all information. Om jag vill fylla i information, till exempel föredragningslista i själva kalendern, så då ska jag ge all information. Det betyder inte att någon annan skulle kunna redigera kalenderhändelsen. Jag har sparat och då ska jag kopiera länkadressen. Kalendern som är publicerad ser ut så här. Andra styrelsemedlemmar kan se kalendern. De kan klicka på möte och få då se den information som du har lagt till i kalenderhändelsen.